Det var en gång en glad kille. Och när han blev vuxen blev han slaktaren. Dun, dun, dun. Miau! Vad hjälper du gör mina katter? Aj, jag är slaktaren. Du, vill jag lera lite mer marshmallows? Nej, aj, jag är det. Slaktaren. Oh shit, han har en kniv! Ja! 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 Oh nej! Oh men tack! Jag vann! Oh, men... Slaktaren! Hej! Hoppas ni gillade videon! Ja! Ge gärna en tumme upp! Prenumerera gärna! Om ni gillar, ge tumme upp och kommentera om ni vill ha mer blodiga. Ja, gör det. Kommentera om ni vill ha det. För vi vet inte riktigt om vi ska ha det, men ni får kommentera det själva. Ja. Då får ni. Ni bestämmer. Eller hur? Hej. Ja. Ge gärna tumme upp då. Gör det bara, snälla. Och ge tumme upp. Hej då.